en person som verkligen hade den rätta inställningen var ingen mindre än Frida Hansdotter. Ja. Yeah! Som ju vann OS-guld i slalom. Den fränaste av alla grenar och nu får blommor och en kram. Så det är nästan som du borde falla på... Blir du nervös? Nu ska du tävla snart här så du vågar inte riktigt kramas. Nej, det är lugnt. Får känna på guldmedaljen. Ja. Och den var tung riktigt. Ja, den är ganska tung. Ja. Har du känt på guldet där? Går du omkring med det där och gör knäböj liksom? Ja, du har den på mig varje dag. Nej. Ja, men det är ju så sjukt. Vi satt ju här live. Och man blir ju så löjligt nervös och man blir så löjligt glad. Ja. Kanske mer nervös än vad du var. Eller var du nervös? Men jag var inte så jättenervös. Du var inte nervös? Nej, inte så. Vi hade ju lite, det var ju inställt någon tävling innan. Och då var jag lite mer nervös. Men sen när väl min tävlingsdag kom där, då kände jag ska njuta, jag ska ha kul och bara köra. Men det är det som är så fantastiskt. Jag skulle vilja att du bara beskrev känslan där, andra åket, starten liksom. För ni verkar som att ni bara kör. Liksom. Själv skulle man ju stå och ladda nu. Nej, vänta, nu. Alltså, ja, hur gör man? Ja, men jag tror att det är väldigt olika. Men jag är ju så här, jag älskar ju tävlingsmomentet. Så jag försökte verkligen stå på start med ett... Ja, men jag stod med ett leende på läpparna och kände att när jag kollade runt lite och såg andra som såg nervösa ut, tänkte jag, det här ska jag ta med som min fördel och bara köra. Är det en inställning du brukar ha eller är det någon nyvunnen? Nej, men jag brukar försöka tänka så. Jag tycker att det är väldigt kul med skidåkning och försöker vända det så att liksom, så, även fast man har press på sig att man ska ha roligt och man kan inte göra mer än sitt bästa. Du har tagit hem massa medaljer i olika valörer i VM tidigare och så. Men det här är OS nu helt enkelt. Och blev det revansch från Sochi eller? Jo, men det känner jag nog. I Sochi så la jag bort det första åket och det kan man ju gräma sig för. Men samtidigt så, jag var femma och gjorde mitt bästa. Men det här är ju, ja, det är ju en dröm som blir sann. Jag menar, man har lagt ner otroligt mycket tid och ja, men alla runt omkring som har peppat och stöttat. Och det betyder otroligt mycket att få komma hem. Det är en så konstig verksamhet. Du lägger ner så mycket tid och så är det här som avgör. En liten skitgrej, en hundradel. Det är ju en sinnessjuk verksamhet där. Ja, det är det. Det kan ju både vara frustrerande, men det är det som är tjusningen också. Men hur håller du liksom modet uppe då? För jag antar att det är en ganska stor del av det hela. När det är så här, pissvind i någon tråkig, någon backe någonstans. Så du ska bara ner och det verkar i benen och så vidare och så vidare. Ja. Ja, ibland kan man ju fundera, varför håller jag på med det här? Men det är ju det tävlingsmomentet som jag älskar. Att jag vet att jag kommer få stå där på tävling och verkligen utmana mig själv och... Men har man delmål på vägen då? Eller? Jo, men så är det. Jag menar, det här har ju varit det stora målet OS. Men sen har man ju som varje säsong har man ju både tekniska mål och liksom som man får lite liksom tar på vägen. Och det betyder ju mycket. Mm. Vad kan du jämföra med ditt civila liv och ditt idrottsliv? Är du samma person? Är du lika strukturerad? Har du samma inställning? Jo, men det är jag nog. Jag är ju ganska duktig på när jag kommer hem att koppla bort skidåkningen. Jag tycker att det är skönt att när jag kommer hem får jag vara min som vanliga Frida. Jag är ju uppvuxen i Norberg och Fagersta och där är jag liksom vanliga Frida. Så att det tycker jag är skönt. Men sen är jag ju väldigt... jag är ordningsam och vill ha kontrollen så. Ja, men det hade lika gärna kunnat bli längdåkning, var det så? Ja, men så är det. Jag var ju en riktig sporttjej när jag var yngre. Så, men sen så valde jag mellan slalom och längd då. Det var roligare att svischa ner för backen, tycker jag. Jag tror att det var ett klokt val. Det går ju väldigt, väldigt fort. Men... Blir du någonsin skraj i backen? Nej, men det blir inte. Det tror jag. Skulle man vara det, då skulle man nog inte kunna vara på den nivån jag är. När man tittar så här, så tänker man så här, start nummer 7, jäklar. Eller 13, tänker man så här, det går dåligt också. Så här. Ja, sen hade både du och André Myhre start nummer 7. Ja. Och båda vann. Ja, och båda låg två efter första åket. Exakt. Ja. Har ni pratat om det? Ja, vi sa det. Det var ju lite, det kändes som att det var som meningen. Att det var både jag och Andreas som skulle få lyckas. Ja, men hur känns det att dela liksom framgången också med andra lagkompisar? Ja, men det känns ju såklart jättestort. Jag menar, lilla Sverige har vunnit OS-guld i både dam och herr i slalom. Och sen så är det, men vi har ju fantastiskt lag. Jag menar, otroligt duktiga som kommer bakom mig också. Som kommer vet du det hände senast när samma land vann både herr och dam? Nej. 68. Ja. Jean-Claude Killy och damen kommer jag inte ihåg. Frankrike. Ja, det var dåligt. Jag vet, men jag kommer inte ihåg. Säg det du då. Ja, jag tänker ta reda på det. Jag tänker tänka efter och om en minut så kommer jag få en ingivelse. När redaktören säger det i örat, namnet. Fortsätter du över VM? Ja, absolut. Nu, det har ju varit OS och VM på hemmaplan. Det har varit de
två stora målen på vägen. Och sen efter det får jag väl utvärdera och se. Ja, du har ju André där som liksom någon slags förebild. Man kan hålla på det länge. Jo, men så är det ju. Men samtidigt så är det väl lite mer för tjejer. Men jag skulle också vilja få familj och lite så. Så att, vi får väl se. Men just nu känner jag att det är superkul. Jag känner mig inte som att jag är 32. Utan det känns som att jag fortfarande har mycket mer att ge i sporten. Och så länge jag känner det, då kommer jag fortsätta. Men hur ser planen ut nu fram till VM i år då, 2019? Jag åker ner nu på söndag. Åker jag ner till Tyskland. Så ska vi ha världscuptävlingar där. Och sen är finalen i år. Och sen blir det hårt jobb i sommar. Och så blir det... Går det liksom att hålla entusiasmen uppe för världskuppen liksom, när man precis kommit hem med ett fett OS-guld? Jo, men absolut. Ja, det är ju som jag sa, jag älskar att tävla. Så att jag tycker det ska bli väldigt härligt att få komma ner och åka lite skidor igen och utmana där på tävlingarna. Men någon säger så här, sisten i en rutten sill, springer du jättesnabbt ner till badvattnet då liksom, eller? Jag skulle nog vilja säga nej, det gör jag inte. Men jag är nog riktigt tävlingsmänniska, så att även om jag inte skulle vilja vara jämt så, ja. Säger man det i världscupen, sisten i en rutten sill? Vi brukar nog inte använda de orden, men ja. Och var i Frankrike, sisten i en rutten sill, vår plätt. Ja. Det var kul att du kom och att du gladde oss på det sätt som ja, var. Jätteroligt. Stort grattis. Tack så jättemycket. Ja. Mm. Kan man sälja den där på Blocket, guldmedaljen? Ja, jag vet inte. Nej. Jag hörde någon säga att den var värd 13 000 på Blocket, så vi får väl se. Jaha, är det choklad det på insidan? Ja. Det är inte helgjuten. Pris. Och tack för allting kul. Vi